när jag stannar vid en bar efter jobbet varje dag. För att de har världens godaste pyttipanna på hjortstek. Så är inte det den slutsats som en tjänsteman på Vägverket drar. För de ser att jag stannar vid en bar innan jag sätter mig i bilen på vägen från jobbet. Det leder till en självcensur. Det leder till att människor börjar tänka på inte vad man gör om man faktiskt har rent mjöl i påsen. Utan på hur man, det man gör kan tolkas i värsta fall. Kardinal Richelieu sa det en gång ett väldigt tänkvärt sak. Och det var att han sa att ge mig 6 rader skrivna av den hederligaste man du kan hitta. Och jag kommer hitta något i dessa rader som får honom hängd. Och så är det. Även om vi har rent mjöl i påsen så räcker inte det. När väl bevisbördan har skiftat till oss själva att vi måste visa att vi är oskyldiga, så blir det mycket otrevligt. Man tänker på vad man säger. När man har ett telefonsamtal där någon nämner i andra änden att jag tror att den här telefonen är avlyssnad, så plötsligt tystnar man. Man tänker igenom, vad har jag sagt? Vad har han sagt eller hon sagt? Vad har vi pratat om? Vem kan tänkas lyssna? Man lägger band på sig. Och det är förödande för samhällets utveckling. Samma politiker som vill ha det här är de som hade ID-affären till 30 år sedan. Då fanns det också något som var in till närmast allmän avlyssning. Det var en massiv massavlyssning som resulterade i massor av noteringar i hemliga akter där obekväma medborgare, helt laglydiga, helt rent mjöl i påsen, bara obekväma, prenumererade på fel tidning, hade synts på fel möte, var helt utestängda från arbetsmarknad, bostadsmarknad och alla samhällets viktigare funktioner. Det är bara 30 år sedan. 2002 kom rapporten om det här. 3000 sidor som konstaterar att det var ett totalt maktmissbruk. En total brist på transparens. Och den genomgående trenden var att ju mindre man hade haft översikt över de här avlyssningsfunktionerna, desto större hade missbruket varit. Desto större hade övertrampen varit. Bläcket var inte ens torrt på sanningskommissionens rapport för nästa lagslag kom. Den bryter mot lagen. Den bryter mot Europakonventionen. Europakonventionen har status som svensk grundlag. Europakonventionen är en del av den svenska grundlagen. När man pratar om det här så använder man ett litet nyspråk. Man säger att FRA:s verksamhet inte skulle klara en granskning av Europadomstolen. Man säger att vi skulle inte klara en anmälan till Europadomstolen utan skulle förmodligen bli fällda. Om man föreställer sig istället att en skattejurist på ett företag hade sagt att vi skulle inte klara en skatterevision utan bli fällda i domstol, så ser man vad de här orden innebär. De innebär vi är kriminella och vi vet om det. Och alla inblandade vet om det här, hävdar jag. Ove Victorin, förra överbefälhavaren, skriver precis det här nyspråket i en utredning han lade fram 2003. Lagrådet konstaterar samma sak 2007. Men allra intressantast är att jag pratade med en tjänsteman som har varit anonym fram till nu och idag. Som säger att FRA:s verksamhet och uppdrag bryter mot Europakonventionen och därmed grundlagen. Första gången jag träffade honom så sa han i förbigående när vi pratade om helt annat. Jag frågade honom om det finns de som tror att FRA redan spanar i kabel. Nej, sa han.
Vi lyssnar inte i kabel. Vi lyssnar på satellit. Det har vi gjort sedan 1976. Det bryter mot Europakonventionen och svensk grundlag. Där tog jag liksom en paus. Att, vad sa han nu? Nästa gång jag träffade den här tjänstemannen så lyckades jag spela in samtalet med honom. Jag frågade honom och bad honom återknyta till den här konversationen vi hade. Och bad honom förklara exakt hur FRAs uppdrag bryter mot Europakonventionen och svensk grundlag. Och det förklarade han gärna. Så för första gången så ska vi få höra den här inspelningen. Och vi ska få höra den från samma MP3-spelare som spelade in den. Tuppen av värld. Men du, i samband med det. Det var en grej du sa första gången vi träffades. Jag funderade på lite grann. Det var det här med att spana på radio kontra kabel. Du nämnde vid något tillfälle att spana i luften som ni hade gjort i ett antal år strid mot Europakonventionen. Men jag kommer gärna att kolla upp artikel 8. Den nämner ju massor av utrymme för nationell spaning av säkerhetstjänster och så vidare. Ja, men det gör det. Men vad det inte, vad som också finns någon slags prejudikat på, det är det att man ska ha positivt lagstöd. Det räcker inte med att det inte är förbjudet. Mm. Det måste alltså vara explicit tillåtet. Det måste vara explicit sagt att här, den här myndigheten ska göra det här. Okej, så det är det som ändras nu i och med... Integritetsintrång ska alltså vara specificerat. Okej, så det är det som ändras nu i och med signalspaningslagen, när man säger att FRA har den här uppgiften. Ja. Och den har inte funnits tidigare, och det är det jag menar som inte... Den har funnits tidigare, men här, på det här sättet så blir den laglig. Eller, man kan... Jag skulle säga det att juristerna menar, vill inte gå med. På det här sättet så blir den laglig. Eller... Uppgiften har funnits tidigare, men på det här sättet så blir den laglig. Så uttrycker sig Anders Wik, överdirektören för Försvarets radioanstalt, på en inspelning. Efter att ha förklarat i detalj på vilket sätt FRAs verksamhet med att spana i luften bryter mot Europakonventionen och svensk grundlag. Tjänstemannen jag pratade om är alltså Anders Wik, överdirektör för FRA. Det är inte någon person nere i källaren någonstans som inte har insyn i vad som händer, utan det är faktiskt FRAs allra högsta ledning. Ni hör den här inspelningen först. Alldeles strax kommer den att publiceras i resten av världen. 15.10 bryter nyheten i media i Sverige. Ni var här idag och hörde den först. Om FRAs högsta ledning vet att de bryter mot Europakonventionen och grundlagen, då kan ju någon försöka inbilla mig att försvarsministern och andra uppdragsgivare inte är fullt medvetna om detta. Mikael Odenberg vet om att FRA bryter mot grundlagen. Sten Tolgfors, nuvarande försvarsminister, vet om att det här bryter mot grundlagen. Leni Björklund, förra försvarsministern som la fram det här lagförslaget, vet om att den här verksamheten bryter mot grundlagen. Den här korruptionen går ända upp på regeringsnivå. Ikväll kommer jag att lämna in en polisanmälan. Polismannen som jag lämnar in den till kommer förmodligen undra om jag är riktigt klok.